Tere, mina olen Alev Ström. Kui ma siiamaani olen rääkinud teile Rootsi uudiseid ja sellest, mis sigadusi on teinud Svensson, minu naaber, ja üldse globaalprobleemidest, siis nüüd ma leian, on aeg rääkida ka sellest, kuidas mina olen oma kogemused ja vitsad saanud siin ilmas. Palju on aidanud kaasa sellele minu mamma ja papa, kellele ma olen nende kogemuste eest ülitänulik. Tack så mycket mamma ja papa. Räägiksin teile esimese loo ja selle võiks kokku võtta sõnadega, kuidas Alev Strömi ema esimest ja viimast korda vihastas. No Alev, ütle! Rootsile tervist! Lähme nüüd oma uude Rootsi koju kohe sööma. Lähme ruttu. Tillåt mig att giva en lektion och skriva upp på finska språket några ord för er, så ni kan er klara, fråga smått och svara om ni är där ut på äventyr beger. Ni önskar kanske dricka eller är en flicka, men ni kan ej säga vad ett hjärta vill. Därför må jag giva min lektion och skriva upp på finska språket några ord här till. Man klarar skivan ganska lätt om blott man väljer orden rätt. Allt vad du vill det kan du ha om blott du talar bra. Löjt är att finna och nainen en kvinna. Som ni märker är det inte alls svårt. Kävellä är traska och pullo det är flaska. Här finns inga knoppar som kan sitta hårt. Nej till det fröken och käki det göken. Nu kan ni börja rimma på en vårsonett. Kyssen kallas Soko och kniven heter Foko. Minu poeg, Alev. Mina arvan, et minu Eesti saab ikka kunagi vabaks küll. A praegu on ikka veel eikä. Allt vad du vill det kan du ha om blott du talar bra. Kunnia är ära och pyytä är begära. Kurat, kus must leib on? Halja är falsa. Om hon säger sinne, ja då är ni du. Juoda det dricka och nikotus är hicka. See oli lugu, kuidas mu ema esimest ja viimast korda vihastas. Sellest ajast saadik kannan ma alati musta leiba endaga kaasas.